Jag undrar vem det kan vara som ringer så här sent. Mm. Vad har du på dig? Har du någonting löst och sittande bekvämt i gabardiner och så? Vill du veta vad jag har på mig? Jag har en cykelhjälm på huvudet och en mössa under den. En gråbrun och stickad av baron. Jag är glad att jag tog mössan, för jag hade det på känn att det var kallt och ruggigt här i telefon. När jag står i telefon ute på gatan utanför, jag kan se din silhuett genom gardinen. Och jag står förstås och drömmer som jag nästan alltid gör, när jag har satt i mig några flaskor. Du måste ha fått fel nummer. Förlåt, då har jag kommit fel.